Vad kan man göra åt en krypgrund som är fuktig? Här kommer några förslag. Först så ska du se till så att inget trä ligger direkt mot backen, för trä suger åt sig fukt. Så börja med att städa bort allt trä under grunden först, innan du tar andra åtgärder. Och vad du mer kan göra, det är att täta till själva krypgrunden så den är tät. Sedan dra spirorör och installera en krypgrundsavfuktare. Men kom ihåg där ute att många krypgrunder där ute är fuktiga. Om ni har en fuktig krypgrund så känner inte att ni är ensamma i det hela, för det är ni inte. Det är väldigt vanligt. Men där har du i alla fall 2 förslag om vad du kan göra. Tack för mig.